Tjenare! Idag är jag ute på en liten promenad. Har med mig kameran. Ja, det har jag ju alltid. Men idag tänkte jag skulle ta lite stillbilder och använda min fina kamera jag har som jag sällan använder. Till något sånt. Har tränat lite på det och ska se om jag kan få upp mina kunskaper i detta. Jag kör ju alltid på automode annars, så det är ju inget spännande egentligen. Det är roligare att kunna göra det lite bättre själv. Så blir det väl lite kaffe på börsboxen. Ja. Så häng med om det verkar spännande. Ja. Ja, lite blåsigt, men det var gott med en kopp kaffe, några bilder över Borås, lite halvmisslyckade, men ja, den kan alltid bli bättre. Som sagt var, jag är ute och övar mig. Om det blir några bra bilder så lägger jag upp dem lite här och där. Alltså på filmen här. Då får vi se. Ja. Här var ju en bättre plats att ta ifrån. Där man inte har så mycket trän som stör. Thank you.
Ja. Då går den här turen mot sitt slut. Jag har fått några fina bilder. Men ja, det är svårt. Jag får öva. Jag ska bli bättre på detta. Men oroa dig inte. Jag kommer med matlagning. Måste bara göra något annat ibland också. Jag kan ju inte bara äta. Ja, ni ser ju. Ja, vi syns i nästa film. Ha det så bra så länge. Hej, hej.